Jesus öppnar famnen och tar emot barnen. Vi ska få höra farmor läsa om barnevangeliet. Folk kom till Jesus med barn för att han skulle röra vid dem. Men lärjungarna visade bort dem. När Jesus såg det blev han förargad och sa: låt den barnen komma till mig och hindra dem inte. Guds rike tillhör sådana som det. Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen och la händerna på dem och välsignade dem. Jesus tog barnen i famnen och lade händerna på dem och välsignade dem.